debattera finansutskottets betänkande 15, lagstiftningsåtgärder med anledning av EU:s gröna taxonomiförordning. Och här börjar Mats Nordberg, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack fru talman och ursäkta att jag var lite långsam i starten där i växlingen mellan ämnena. Det är om EU:s taxonomiförordning för hållbara investeringar vi debatterar idag. Och först vill jag yrka på vår reservation nummer 1 om granskningskriterier i delegerade akter till EU:s gröna taxonomiförordning. Den 28 november 2019, alltså för nästan exakt 2 år sedan, så underströk vi en avvikande ståndpunkt om taxonomin att vi oroar oss för att inflytande från bland annat andra länder, där skogssektorn spelar liten roll för ekonomin, kan medföra kriterier som leder till att svenska bioekonomisatsningar baserade på skogsråvara inte bedöms som gröna investeringar. Det har gått 2 år, vi har pratat om det här väldigt mycket, men oron kvarstår. Fru talman, enligt uttalanden från finansmarknadsminister då och senare miljöminister Per Bolund så har Sveriges regering redan från första början stöttat taxonomins tillkomst inom EU. Ja, Sverige ska till och med ha drivit den. Och därför är det anmärkningsvärt att taxonomin så tydligt negativt redan från början har behandlat Sveriges grundbultar för en hållbar ekonomisk utveckling, nämligen vattenkraft, skogsbruk och biobränslen. Villkoren i taxonomin har i själva verket satts så att de i praktiken från början exkluderade dessa områden från att klassas som hållbara. Det här skadar tilltron till Sverige som ett av världens mest framgångsrika länder vad det gäller energiproduktion och skogsbruk. Och det skadar förtroendet för våra hållbara och förnybara skogsprodukter som vi själva verket behöver investera i att utveckla. Vattenkraften byggdes ut i Sverige i slutet av 1800-talet och början av 1900-talet. Den har lett till att vår elproduktion under lång tid har kunnat ske med försumbara utsläpp av koldioxid. Att vattenkraftens återinvesteringar inte i alla fall från början var tänkta att klassas som hållbara av taxonomin pekar på att någonting fel i principerna för hur den är uppbyggd eller hur den uttolkas av EU-kommissionen. Träbaserade biobränslen är en av Sveriges viktigaste energikällor i samma storleksordning eller större än vattenkraft och kärnkraft. Efter energikrisen i början av 70-talet har en fantastisk utveckling ägt rum för att utnyttja bark och andra restprodukter till industrivärme och till värmeverk. Det här måste vara ett av de allra bästa exemplen på hållbar tillverkning. Allt som vi tar ut ur skogen använder vi. Sågtimmer sågas, massaved blir till papper eller förpackningsmaterial och resten, eller i alla fall väldigt mycket, blir till värmeenergi som tidigare skapades med olja. Ändå har det varit mycket svårt att få EU-kommissionen att betrakta vår bioenergi som hållbar. Kanske mest häpnadsväckande är att det svenska skogsbruket inte betraktas som hållbart. Med Gro Harlem Brundtlands ord ska ekonomisk, ekologisk och social hållbarhet vara grundpelarna i begreppet hållbarhet för skogsbruk. Vårt och Finlands för den delen skogsbruk uppfyller alla 3 kriterierna bättre än sannolikt något annat land. Vårt skogsbruk har kunnat producera allt mer virke under snart 100 år och skapat arbete över hela landet och utgör basen för en av våra mest framgångsrika exportindustrier. Samtidigt har förutsättningarna för biodiversitet ökat i den brukade skogen och vi utvecklar det kontinuerligt och processen fortsätter. Att vi har lyckats upprätthålla ekonomisk hållbarhet utan ekonomiskt stöd av det slag som exempelvis jordbruket får borde noteras oftare av EU. Men kanske är det tvärtom. Det kanske är just skogsbrukets, åtminstone tidigare, relativa frihet från EU-byråkrati som är problemet för EU-kommissionen. Fru talman, den viktigaste framgångsfaktorn för det svenska skogsbruket har varit långsiktiga spelregler som har givit skogsägare friheten att inom reglers ramar utveckla sitt skogsbruk. Samverkan mellan skogsägare och stöttande myndigheter har också haft stor betydelse. Och tack vare god skogsskötsel och en säker och prismässigt förmånlig eltillgång har vi också haft investerare som varit beredda att satsa på ständigt moderniserad skogsindustri. Det här är speciellt viktigt nu när skogsindustrin behöver utvecklas för att ta fram
produkter som träbaserade textilier, biobaserade plaster, nya byggmaterial och nya flytande biobränslen. Så, fru talman, motsatsen till de här framgångsfaktorerna, det är hindrande myndigheter och regelverk som skapas långt borta från ägaren utan kännedom om brukarnas verklighet. Till den kategorin hör tyvärr taxonomin. Den proposition vi idag debatterar, den handlar inte i första hand om vad som är miljömässigt hållbart, utan den handlar just om regelverken som behövs i Sverige när taxonomin träder i kraft. Utskottets majoritet har valt sig att ställa sig bakom regeringens proposition. Men det är ändå viktigt att fundera på hur taxonomin fungerar och hur den tydligen har utarbetats. För det är avgörande för om Sverige bör vidta lagstiftningsåtgärder kring taxonomin eller om vi i första hand bör begära ytterligare genomlysning. Från Sverigedemokraternas sida anser vi att EU-kommissionens förslag till taxonomikriterier har varit obalanserade från allra första början och att man inte skulle ha givit hemläxan om att göra om dem till en arbetsgrupp under just en EU-kommission som hade utgått från fel och enkelriktade, eller vad ska jag säga, ståndpunkter från början. Delegerade akter som det var frågan om här bör inte användas i så breda sammanhang heller som man gjorde i det här fallet. I början av oktober i år röstade EU-parlamentet ja till taxonomiförordningen. Det var bara en svensk socialdemokrat och ingen svensk miljöpartist som röstade emot. EUs ministerråd däremot den 15 november i år uppmanar jordbruksministrarna kommissionen att vara mer balanserad och väga in skogens sociala och ekonomiska bidrag. Det är ändå värt att notera, trots att vi vet att regeringsförhållandena har varit stökiga, att Sveriges landsbygdsminister Ibrahim Baylan inte har medverkat vid ett enda av dessa möten med jordbruksministrarna. I vår reservation nummer 1 använder vi skogsbruket som ett exempel, men jag hoppas ändå att jag har kunnat förmedla att problemen med taxonomin är mycket större än så. Tack. Tack så mycket. Och nästa talare är Lars Thomsson, Centerpartiet. Varsågod. Fru talman, de här lagstiftningsförändringarna är egentligen inte så uppseendeväckande rörande taxonomin, men däremot så ska jag passa på att prata lite stort om taxonomin, som vi verkligen är oroliga för vad den är på väg att ta vägen. Totalt sett övergripande kan jag säga att Centerpartiet är väldigt positiv till taxonomi. Vi ser att det behövs standardiserade kriterier för hållbara investeringar och gärna på EU-nivå så det inte blir nationella regler. Utsläppen är gränsöverskridande och då ska sådana här regler vara det också. Men det vi är oroliga för, och det är ett väldigt stort men kan jag säga, det är ju att dels så är det krav på enskilda aktörer, det är kriterier som går längre än befintlig lagstiftning, det här beslutsprocessen och det är de kommande förslagen. Jag ska gå djupare in på de tre punkterna. Om man ser på då kraven på enskilda aktörer så kan man säga att ja, de ställs så hårt och aktiviteter att de går och utan brist på helhetssyn i stort vad gäller klimatomställningen. Tar man skogsbruket som en nyckelnäring för vår land har alltid varit, så kan man ju säga att där riskerar nu enskilda skogsägare, 330 000 skogsägare, att bli klassade som klimatbovar. Det här kommer att få en enorm effekt eftersom att marknaden riskerar att stormöbeltillverkare till exempel ställa krav på att de ska ha regler för EU:s taxonomi. Och därmed så kommer det påverka direkt ut på skogsägarnivån. Helt orimligt. Det är också så att många av de här regelverken som är uppsatta går längre än hållbarhetskriterierna och gör tidigare och går längre än nuvarande regelverk gör. Om man tar ett exempel så har det ju ramvattendirektivet för vattenkraften. Där kommer taxonomin gå längre än vad vi själva satt upp. Det gör att vi får ytterligare investeringsbehov som fördröjer klimatomställningen utan någon som helst nytta för varken miljö eller klimat. Utan snarare blir det här en bromskloss.
Centerpartiet är också väldigt orolig för den brist på klimat- eller teknikneutralitet som kommissionen föreslår i sin delegerade akta. Det leder inte rätt. Fru talman, det största hindret är ändå beslutsprocessen. Taxonomiförordningen, den kräver delegerade akta. Och delegerade akta, det innebär per automatik att vi skjuter väldigt mycket makt till EU. Man reglerar på en detaljnivå som är helt orimlig. Om man ser den här klimatakten som vi har då antagit, den förhandlas primärt av 35 experter från banksektorn. Branschföreträdare fick inte vara med. Den politiska sidan, parlamenten, fick inte vara med. Och sen kommer man i slutändan till ett förfarande där man ska rösta ja eller nej. Och ska man få till ett nej och stopp där, så ska man ha 2/3 majoritet, alltså kvalificerad majoritet. Det innebär att vi har skjutit väldigt mycket makt på detaljnivå till EU, som verkligen inte är bra och inte är demokratiskt förankring som vi borde ha. Om man då kikar lite framåt, så kan jag säga att det är med fasa jag faktiskt står här och ser vad som är på väg att ske. För vi har haft första delegerade akten kring klimat, men vi har ju 4 eller 5 till som är på väg. Och då kan man säga att det som vi har, som har läckt ut från de arbetsgrupperna som är några, jag ska dra några av de exemplen, skrämmer verkligen. Det är också så att vi redan nu kan se effekten att det här taxonomin blir styrande för hur vi ska definiera hållbara investeringar framöver. Och det får spridningseffekter. Det som blir inskrivet här kommer att skjutas in i andra regelverk. Om jag då bara går igenom några exempel varför jag och Centerpartiet är väldigt oroliga. Ja, den arbetsgrupp som nu har lagt förslag kring jordbruk, den kommer med det här förslagen. Det innebär inte att de automatiskt går vidare kommissionsförslag, men ändå så ligger förslaget på bordet. Ingen djur vid vattendrag, minimer andelen plöjd mark, växtföljden måste ha minst 5 gröda, därmed försvinna vall och majsodling. Ingen enskild gröde mer än en tredjedel får man ha. Ingen gröde från samma växtfamilj på samma åker mer än 2 år i rad. Det innebär att all vallodling försvinner som är bärande i svensk djurproduktion. Man får inte byta ut tekniken, man får inte ändra vattenvägar, man får inte omvandla skogsmark till åkermark mer än över 1 hektar. Man kommer med detaljerade bestämmelser för typ av foderstat. Alltså, ni har vilken detaljnivå EUs expertgrupp är på väg att styra upp. Och det går stick i stäv med allt kunnande och all tradition vi har vad gäller svenskt jordbruk. Ser man då det förslagen som är arbetsgruppen har lagt vad gäller skog och bioenergi, så är det precis samma sak där. Man har förslag på att inget kalhygge får vara större än 3 hektar för barrskog. Man måste ha minst 3 träsorter per område, bara minst 20% per yta vardera träslag. Man förbjuder skogsbilvägar, får inte byggas. Man får inte använda plantering i det som heter nära close to nature-områden. Och man får inte ha bioenergi från livsmedels- eller fodergröda, vilket vi verkligen behöver, till exempel för att utveckla biogasproduktion i det här landet. Så totalt sett så leder det här ju att peka på många fronter och exakt fel håll. Det slår sönder svensk tradition av både jord- och skogsbruk, där vi har använt brukande som huvudprincip. Jag är glad att statsministern i regeringsförklaringen deklarerade att vi ska inte ha någon detaljstyrning av den svenska skogen från EU. Men jag kan också konstatera att ska det där bli verklighet, då kommer det behövas en betydligt mer framåtlutad regering som agerar i en kommande delegerad akt än vad vi har sett hittills. För det här är en jätteutmaning. Och ska vi inte lyckas med det, så är jag ytterst orolig för att det ultimata som blir, det är att vi drar igång en svensk svexit-rörelse. Och det ska väl vara det sämsta vi kan åstadkomma i det här landet. Med det, fru talman, så yrkar jag på reservation nummer 2.
Tack så mycket. Och nästa talare är Åsa Westlund, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, just i den här stunden så pågår ju en enormt stor förändring av vårt samhälle. En grön industriell revolution. Vi går bort från gammal fossil produktion och inför en ny klimatanpassad. Och i det här arbetet så har ju Sverige tagit täten. Genom att ligga längst fram i klimatomställningen så skapar vi de nya jobben här i Sverige. Det väcker stor uppmärksamhet och intresse runt om i världen. Och viljan att investera i de gröna jobben är stor. Faktiskt större än vad det finns projekt att investera i. Och det är en utmaning i det här. Och en annan utmaning är just det här att den här utbredda viljan att investera och placera klimatvänligt är att också enas om vad som är just detta. Därför att det har länge funnits en stark efterfrågan från finansmarknaden för att komma till rätta med greenwashing, om talmannen ursäktar det engelska uttrycket. Alltså att man påstår att man är väldigt klimatsmart och miljövänlig medan man själva verket inte är det. Att hitta någon gemensam standard så att man kan vara överens om vilka standarder som ska gälla. Och det är det här som EUs taxonomi är ett svar på. Tanken med denna är ju att det ska vara en enhetlig bedömning och standard som finansmarknader och investerare kan använda sig av. Det ska bli tydligt för alla producenter, stater, investerare och småsparare vad som gäller. EUs taxonomi för gröna investeringar har också debatterats mycket. Vi hörde exempel på det här tidigare i talarstolen. Och det har debatterats också i andra delar av Europa såklart. Och det är ju begripligt. Taxonomin är ju väldigt betydelsefull. Det kommer bli ett viktigt verktyg för att styra pengaflöden till det som betraktas som grönt. Och självklart så vill ju alla att just de egna näringarna ska gynnas. Eller åtminstone behandlas korrekt i Sveriges fall. Och det finns givetvis stora möjligheter för de länder som ligger långt fram och har intressanta investeringsobjekt. Fru talman, just det här betänkandet som visserligen berör taxonomin handlar däremot inte om de här mer kontroversiella definitionerna och klassificeringar av vad som är miljömässigt hållbart. Det är en separat fråga som flera talare redan varit inne på. Och klassificeringen är förstås viktig och svenska regeringen har i det arbetet intagit en väldigt proaktiv roll för att lyfta våra svenska näringar och visa på hur de bidrar med klimatnytta. Inte minst är det skogsfrågorna som har framhållits väldigt starkt av den svenska regeringen. Men det här ärendet handlar alltså istället om juridiken och regelverken runt taxonomin. Exempelvis vilken information som finansmarknadens aktörer måste ge i broschyrer och årsrapporter. Och om att det är Finansinspektionen som utses som myndighet att bedriva tillsyn. Och att medlemsstaterna som ska fastställa regler om åtgärder och sanktioner vid överträdelse. Och att det är de som ska fastställa åtgärder och sanktioner. Det här är ju viktigt att utforma och anta oavsett då själva klassificeringen i taxonomin. Fru talman, i samband med det här betänkandet så har det då kommit in några motioner också. Ingen av dem handlar om just de här lagstiftningsåtgärderna utan berör istället taxonomins själva innehåll och utformningsprocess. Så på så sätt varken ifrågasätter eller påverkar de den proposition som betänkandet behandlar. Och därför så har ju den här lagstiftningen och propositionen då ett samlat stöd i riksdagen. Hur taxonomin sen väl ska utformas och innehållet ska bli, det är alltjämt en viktig fråga. Och den behandlas i en separat process i vilken finansutskottet har varit väldigt aktiv och vilken också den svenska regeringen har varit väldigt aktiv i att påverka EU. Och det är ju som sagt var väldigt viktigt att fortsätta det arbetet både med den delegerade akt som har lagts fram men också framöver med de kommande. Samtidigt så finns det ju såklart stora möjligheter för Sverige här. Alla redan ser vi hur investeringarna till grön omställning i landet ökar och likaså efterfrågan på fler investeringsobjekt. Sverige ligger långt fram och vi ska fortsätta att ligga långt fram i klimatomställningen. Det handlar också om framtidens jobb här i Sverige och om att svenska näringar ska kunna växa och fortsätta utvecklas, om att
samtidigt som vi tar vårt ansvar för klimatomställningen. Därmed så yrkar jag bifall till betänkandet och avslag på motionerna och reservationerna. Tack. Mm. Tack så mycket. Och på anförandet har Lars Thomsson, Centerpartiet, begärt replik. Varsågod. Fru talman, utskottets ordförande Åsa Westlund gjorde ett väldigt väl avvägt anförande och vi diskuterar egentligen inte taxonomin i sak. Vi är helt på det klara med det. Men samtidigt så är det ju så att det går ju inte blunt för all de hot vi ser framåt. Jag valde att räkna upp en otrolig massa detaljförslag som är helt var och ett av dem förskräckligt för svenskt jord- och skogsbruk och bioenergins utveckling. Och på något vis så är det ju ändå så att historien säger väl oss att ja, vi är inte helt övertygade om att den tidigare regeringen var tillräckligt framåtlutad och agerade tillräckligt kraftfullt. Vi ser ju att det finns en hel del skrivningar och gemensamma skrivningar i EU som regeringen valde att inte skriva under som till stöd för den svenska linjen vad gäller skog, utan där valde man att stå vid sidan av. Min enkla fråga är, stödja Åsa Westlund min oro kring den här formen med delegerade akta och vad det kan leda till för svensk utveckling i stort? Tack så mycket, Åsa Westlund, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack så mycket, Lars Thomsson, för frågan. Jag delar absolut ledamotens oro för detaljnivån i de här delegerade akterna och också oron för att den svenska verkligheten inte avspeglas i det arbete som utförs i de här expertgrupperna. Inte minst när det gäller skogen så skiljer vår verklighet sig från andra europeiska länder, men det gäller också till stora delar det svenska jordbruket. Och det här är ju väldigt viktigt då för den nytillträdda regeringen, liksom den förra, att vara väldigt aktiv och påverka de här processerna för att få genomslag också för den svenska verkligheten. Jag vill nog ändå påstå att vi har nått viss framgång i de tidigare påverkansarbetet. Många länder har varit väldigt irriterade på det, men jag är samtidigt övertygad om att vi måste jobba ännu hårdare för att få större gehör för den hållbarhet som vi bedriver när det gäller våra, ja, inte minst vattenkraft, skogsbruk och jordbruksverksamhet i Sverige. Tack, fru talman. Tack så mycket. Lars Thomsson, Centerpartiet. Varsågod. Fru talman och Åsa Westlund, tack för svaret. Jag tror vi har rätt mycket gemensam samsyn i de här frågorna. Den andra aspekten tycker jag också är värd att lyfta. Det här ser jag som ett väldigt stort demokratiskt hot. Alltså när vi kommer till sån här ingripande insatser mot vår basnäring, för det är det vi pratar om, som vi själva i praktiken inte kan vara med och styra mer än säga ja eller nej, och i praktiken så kommer vi nästan aldrig kunna säga nej för vi kommer inte få kvalificerad majoritet. Och det här var första delen, och så kommer två eller fyra eller fem delegerade akta till socialfråga bland annat. Och hur vet vi var dem landar? Så min oro är ju att om det här inte går att styra på något bättre sätt än den första delegerade akten, då kommer vi få dra igång en svensk svexit rörelse. Det vill säga att vi många kommer att säga att det här går ju inte att vara med i den här föreningen. Vi måste ju lämna det här tåget. Vilket jag tror ska vara helt förkastligt i dessa tider när vi verkligen behöver större instrument för att samarbeta kring de stora frågorna, inte minst klimatfrågan. Dela Åsa Westlund min oro för den demokratiska aspekten kring taxonomins förfarande, och i så fall vad avser regeringen att göra åt det? Tack. Tack så mycket, och då var det slutreplik för Åsa Westlund, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack än en gång Lars Thomsson för frågan. EU har ju som arbetsmetod att jobba mycket med delegerade akter, därför att det är ett sätt att ta hand om mer detaljinriktade delar av, av lagstiftningsarbetet. Men jag delar verkligen uppfattningen att det finns en farhåga här i att EU kommer och redan kanske har
varit i närheten av i alla fall att gå för långt i att ta alltså politiska, kontroversiella beslut i delegerade akter. Det är ju faktiskt inte avsikten med den typen av förfaringssätt, utan då ska man utgå från lagstiftningen och sen så ja, bygga vidare på den och fastslå mer detaljer. Men här blir ju det själva kontroversiella besluten i de delegerade akterna, och det är inget bra förfaringssätt. Nu har ju Sveriges riksdag bland annat då uppmanat regeringen att i sak invända mot den här delegerade akten, och då är det givetvis det som regeringen förhåller sig till. Och jag kan inte svara på liksom framtida beslut om de här, vi vet inte ens hur de här delegerade akterna ser ut, så det får ju i så fall regeringen återkomma till hur man ska ställa sig till det framöver. Men jag delar verkligen oron för att det blir en bristande demokratisk insyn, men också bristande demokratisk kontroll om man överför väldigt kontroversiella politiska beslut och tar dem i delegerade akter istället för den reella bakomliggande lagstiftningen. Tack så mycket för talman. Tack så mycket, och då var det replikskiftet avslutat och vi återgår till talarlistan, och nästa talare är Jan Eriksson, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, dagens betänkande det gäller lagstiftningsåtgärder med anledning av EU:s beslut om taxonomin. Och för eventuella åhörares skull så ska jag faktiskt börja med en kort bakgrund av vad det här med taxonomi egentligen är för någonting. För det är nog en fråga som väldigt många funderar över. Våren 2020 så antog EU:s ministerråd en förordning om det här begreppet taxonomi. Och det är alltså då ett verktyg som ska klassificera vilka investeringar som är miljömässigt hållbara och inte. Och det här lite märkliga begreppet taxonomi, det innebär att det etableras en definition på EU-nivå om vad som räknas som en hållbar investering. Och att det skapas en standard som kommer att få stor inverkan på finansbranschen och i förlängningen för företag som behöver lån och aktiekapital. Och det kommer också styra placeringar i hållbara eller gröna fonder. Och troligen, som vissa har påpekat här, så kommer det också att få andra effekter. Det kommer att styra offentlig upphandling och det kanske också blir styrande för olika typer av certifieringar och miljömärkningar och liknande. Och i grunden så är det väl kanske en rimlig väg att skapa en större tydlighet kring detta i EU. Men bara om det görs på ett demokratiskt och rimligt sätt. Vi moderater, vi konstaterade tidigt att det är oerhört viktigt att det här regelverket inte blir skevt och att det är väldigt viktigt att bevaka vad det får för effekter för Sverige. Och vi nåddes ju efterhand av en allvarlig oro om att taxonomin hotade ett antal svenska branscher och att regeringen verkade ha tappat kontrollen över frågan i EU och dessutom visat ett mycket begränsat engagemang. Ett exempel som nämndes var till exempel att Sverige skickade tjänstemän på lägre nivåer när andra länder skickade ministrar till olika förhandlingar. Och oron den gällde bland annat för skogsnäringen, vattenkraften, bioenergin, avfallsförbränningen, gruvverksamheten, stålindustrin, kärnkraften, bilindustrin, IT-sektorn och fastighetssektorn. Och exemplen kan göras ändå fler. Och alla riskerades då att drabbas av att betraktas som icke hållbara. Och därmed så skulle man då få svårt att anskaffa kapital och locka placerare. Och i en förlängning så skulle då detta hotas både svenska jobb, svensk välfärd och svensk energiförsörjning. Jag tycker Lars Thomsson gav en väldigt bra exempel också på väldigt tydligt hur detaljerat detta skulle påverka exempelvis skogen och vårt jordbruk. Jag och tre andra ledamöter, vi lyfte den här frågan med miljöminister Per Bolund den 26 november förra året på riksdagens frågestund. Och det var vad jag vet första gången som den här frågan lyftes i riksdagsdebatter överhuvudtaget. Och svaret från ministern var häpnadsväckande och visade att han då faktiskt inte var särskilt insatt i frågan och inte heller i förslagets konsekvenser för Sverige. Och vi var flera stycken som tyckte att regeringspassivitet var närmast förbluffande. Den 8 december förra året så hade jag sen två interpellationsdebatter med just Per Bolund i den här frågan. Och även tre andra riksdagsledamöter deltog i de här debatterna. Och om jag ska sammanfatta våra angreppspunkter som vi hade då, så var det ju bland annat att regeringen och ansvariga minister faktiskt trodde att förslaget inte innebar någon tvingande reglering för någon. Vilket de faktiskt sa, eller Bolund sa i debatten. Och vi påpekar ju då att detta är helt fel eftersom de här kraven kommer då fortplanta sig genom hela näringskedjan ner till de allra minsta företagen.
Och det var också uppenbart att regeringen inte insett frågans allvar för Sverige utan låtit kanske mer lite aktivistiskt lagda tjänstemän sköta förhandlingarna då, istället för att lyfta dem på ministernivå och även involvera statsministern i en sån här stor och viktig fråga. Och det var också tydligt att regeringen trodde att förslaget i grunden är bra för Sverige, trots att det finns en enorm oro i många olika branscher för svenska jobb och svensk energiförsörjning. Och jag räknade upp ett antal hotade branscher i mitt inlägg, de som jag räknade upp tidigare här. Och alla riskerar då försämrad konkurrensförmåga och försvårande av kapitalförsörjning genom det liggande förslaget. Det var också tydligt att regeringen verkar sakna en plan och en agenda för att försöka förändra det liggande förslaget. Man tog förvånansvärt lätt på frågan och sa att det var gott om tid, trots att klockan redan då var 11:05. För egen del så tror jag att Miljöpartiet i grunden hela tiden har gillat det liggande förslaget, eftersom man i praktiken verkar vara beredd att offra det mesta i vårt samhälle för andra syften. Att låta Miljöpartiets ministrar och departement sköta den här frågan i EU, det har varit som att sätta bocken till trädgårdsmästare. Och jag konstaterar i mitt sista inlägg i den aktuella IP-debatten att jag då hade varit ledamot i riksdagen i drygt 14 år. Och att jag under de åren inte har sett väldigt många EU-förslag komma och gå, både bra och dåliga. Men jag tror aldrig att jag upplevt ett förslag som har potential att så oerhört allvarligt skada Sverige som just taxonomin. Och samtidigt inte heller upplevt en så stor okunnighet om förslagets innebörd och en så total passivitet från regeringens sida för att försöka stoppa förslag som får en orimlig effekt för Sverige. Då, för ett år sedan, så avslutade jag med att nu är det upp till bevis för regeringen och ansvariga statsråd när det gäller att värna svenska intressen. Idag har det gått ett år till. Nu har jag 15 år bakom mig som riksdagsledamot. Men min bild har inte förändrats. Taxonomin är ett allvarligt hot mot svensk välfärd, svenska företag, svenska jobb och svensk energiförsörjning. Fru talman, sedan förra året i december så har det varit många turer kring taxonomin och där oppositionen har faktiskt skjutit regeringen framför sig. Och den 22 juni i år så lämnade Moderaterna en avvikande ståndpunkt när frågan var uppe i finansutskottet. Det här utmynnade ett gemensamt ställningstagande mellan Centerpartiet, Sverigedemokraterna, Kristdemokraterna och Moderaterna. Där vi uttalade att den svenska regeringen ska invända mot den delegerade akten om taxonomin för att värna vattenkraften och skogsbrukets villkor och arbeta för att samla majoritet för den uppfattningen. Fru talman, i dagens betänkande så har vi moderater två särskilda yttranden. Under beslutpunkt 1 så vill vi framhålla att även om den aktuella propositionen om taxonomin som vissa har påpekat här inte direkt berör frågor om vad som är miljömässigt hållbart eller inte, så finns det skäl att sammanfatta och understryka den problematik som taxonomins genomförande riskerar att medföra för Sverige och EU. Det riskerar att försämra konkurrenskraft och energiförsörjning och hota nödvändiga investeringar i exempelvis ny kärnkraft. I det läge vi är idag med rekordhöga elpriser till följd av elbrist så finns det all anledning att oroa sig ännu mer för taxonomins betydelse i framtiden. En alltför strikt bedömning av hållbar energiförsörjning riskerar att leda till allvarlig energibrist. Och skrivningarna om vatten och skog riskerar dessutom att äventyra svensk vattenkraft och svensk skogsbruk och även skapa stora problem för jordbruket. Regeringen måste öka engagemanget i den fortsatta processen kring taxonomin för att värna svenska intressen. För det kan sluta hur illa som helst detta för skogen, vattenkraften och jordbruket. Under beslutspunkt 2 så vill jag påminna om det gemensamma ställningstagandet från den 22 juni som jag nämnde tidigare, som vi hade tillsammans med Kristdemokraterna, Centerpartiet och Sverigedemokraterna. Det är fortfarande den linje som en majoritet i finansutskottet har lagt fram som svensk linje. Och taxonomin är fortfarande ett hot som hänger över Sverige och den svenska regeringen måste höja både aktiviteten och engagemanget i alla frågor som rör taxonomin för att försvara svenska intressen. Det arbete regeringen gjort hittills i frågan, det duger helt enkelt inte. Jag vill också avslutningsvis peka på det som några har nämnt här, bland annat Lars Thomsson, vad den här frågan betyder för Sverige och synen från svenska folket när det gäller EU. Alltså ett medlemskap i EU, det kräver engagemang från Sveriges regering att stå upp för svenska intressen i varje läge. Och det är helt avgörande för förtroendet i Sverige för medlemskapet i EU. Det regeringen riskerar att göra om man inte hanterar den här frågan rätt, det är att skapa en opinion mot det svenska EU-medlemskapet. Och det tror jag inte att någon här inne egentligen vill. Vi vill att EU ska
fungera och vara bra för Sverige och ha ett starkt stöd i Sverige. Men den vägen som EU är på väg nu när det gäller taxonomin, den pekar i en annan riktning. Och det är tyvärr inte bara taxonomin som regeringen har misslyckats med. Vi vet hur dåligt man hanterade förhandlingarna kring återhämtningsfonden. Vi vet hur Stefan Löfven öppnade Pandoras ask om den sociala pelaren och nu har ett förslag i knät om minimilöner i EU. Och vi vet hur de här frågorna skadar Sverige och skapar motstånd i Sverige. Det är dags för regeringen att skärpa sig. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och nästa talare är Robert Halef, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Debatten handlar om lagstiftningsåtgärder med anledning av EU:s gröna taxonomiförordning. Fru talman, Kristdemokraterna är positiva till taxonomiförordningen och att det tas fram standardiserade kriterier för hållbara investeringar. Men att det ställs krav på enskilda aktörer eller aktiviteter utan någon helhetssyn på klimatomställningen är inte bra för Sveriges vattenkraft, skog eller kärnkraften. Många av kriterierna går längre än befintlig lagstiftning och riskerar att försena omställningen och de uppsatta nationella miljö- och klimatmålen. Dessutom brister den demokratiska förankringen. EU:s gröna taxonomiförordning innehåller kriterier för att avgöra om en ekonomisk verksamhet ska anses miljömässigt hållbart. Syftet är att hjälpa investerare att identifiera och jämföra investeringar ur miljöhänsyn. För att anses som miljömässigt hållbar ska en verksamhet enligt förordningen bland annat bidra väsentligt till ett eller flera av förordningens miljömål. Den ska samtidigt inte orsaka betydande skada för något av miljömålen. Fru talman, den aktuella propositionen om taxonomin berör inte frågor om vad som är miljömässigt hållbar eller inte. Men det finns skäl att understryka den problematik som taxonomins genomförande riskerar att medföra för Sverige och EU. Taxonomin riskerar att hämma den europeiska unionens konkurrenskraft och möjligheter att reducera utsläppen och trygga medlemsländernas energiförsörjning på ett hållbart sätt. För att Sverige och EU ska klara våra klimat- och miljömål kommer mer ren och fossilfri el att behövas. Det behövs kärnkraft, vindkraft, solkraft, förnybar energiproduktion och ny teknik och ett nyttjande av skogens fulla potential. Fru talman, EU-kommissionens förslag om taxonomin har negativ inverkan på omställningen och företagens villkor. De negativa aspekterna med taxonomin överväger de positiva i nuläget i alla fall sett till helheten. Skrivningar om vatten och skog är formulerade på ett sätt som kan komma att äventyra svenskt vattenkraft och svenskt skogsbruk. Den delegerade akten har inte en teknikneutral syn på de olika kraftslagen och avviker från forskning och evidens. Regeringen bör försvara viktiga svenska industrier, energikällor och andra svenska intressen. Fru talman, för oss Kristdemokraterna är kärnkraftens situation särskilt oroande. I dagsläget finns en stor risk att den kan komma att klassas som icke hållbar. Kärnkraften behövs och är viktig under överskådlig tid, för vi har sett utvecklingen i andra länder där man stängt kärnkraftverk har gjort dessa länder mer beroende av import av el från kolkraft. Fru talman, i Sverige har vi bevittnat att stängningen av några kärnreaktorer har gjort även Sverige beroende av kolkraft och
oljekraft under vissa tider på året. Vi har på grund av nedstängning av några kärnkraftverk enbart de senaste dagarna fått uppleva en extrem prishöjning på elmarknaden. Industrier har fått stoppa produktionen och dragit ner på expansionstakten på grund av elbristen. I detta läge valde regeringen att i strid mot EU-nämndens beslut åka ner till Bryssel och inte ställa sig bakom de medlemsstater som vill att kärnkraften ska inkluderas i taxonomin som hållbar. Det är ansvarslöst agerande, inte minst gentemot allt näringsliv som är mitt uppe i en omställning, bland annat till elektrifiering. Fru talman, en anpassning till EU:s gröna taxonomiförordning föreslår regeringen att det ska införas ytterligare krav på finansmarknadens aktörer och att vissa större företag när det gäller upplysningar om miljömässigt hållbarhet. Regeringens förslag innebär bland annat att fondförvaltare och andra finansmarknadsaktörer ska tydligare redogöra för hur miljömässigt hållbara deras finansiella produkter är. Och vissa större företag ska lämna ytterligare information i sina hållbarhetsrapporter. Och att fondförvaltare bör även lämna upplysningar om miljömässigt hållbarhet till Pensionsmyndigheten så att informationen kan nå fram till pensionsspararna. Och att detta ska bli en förutsättning för att Pensionsmyndigheten ska kunna godkänna en ansökan om att få ingå fondavtal. Detta är bra förslag, fru talman, vi från Kristdemokraterna som vi ställer oss bakom. Fru talman, slutligen så är det regeringen ska eller bör invända mot den delegerade akten om taxonomin för att värna vattenkraften och skogsbrukets villkor och arbeta för att samla majoritet i EU för denna uppfattning. Dessutom bör regeringen begära en förlängning i avtidsfristen för invändning mot den delegerade akten om taxonomin med 2 månader. Därmed, fru talman, ställer jag mig bakom de 2 gemensamma särskilda yttranden och tackar för ordet. Tack så mycket. Det finns inga fler talare anmälda på talarlistan till finansutskottets betänkande 15. Lagstiftningsåtgärder med anledning av EU:s gröna taxonomförordning. Är debatten därmed avslutad? Svaret är ja.